Långt västerut, alldeles vid havet, nedanför de karga, ensliga bergen, ligger Mumindalen. Dalen Mumintrollen bor i är mycket vacker. Den är full av lyckliga småkryp, blommande syrenbuskar och stora gröna träd. Tvärs genom ängarna på dalens botten rinner floden. Den gör en bukt mot det blå Muminhuset innan den delar sig i två och försvinner in mellan bergen och ut i det väldiga havet. Det är underligt med vägar och floder. Man ser dem gå förbi och får en hemsk lust att vara någon annanstans. Att följa med och se var de slutar. Likadant är det med havet. Vad döljer sig bortom den vidsträckta horisonten? En tryckande varm sommardag bestämde sig Muminpappan för att ta med familj och vänner på en båttur och svalka sig i den friska havsvinden. De kastade loss och satte kurs ut mot öppna havet. Som ni såg kommer vi att spela just spelet Mumintroll, kryss med havsorkestern. Hej! Om du undrar vad du ska göra så får du knacka på hyttdörren. Knickle knack! Tyst med dig, lilla myd. Vad bröt mitt i hey! Vad jag pratar om här. Om du undrar vad du ska göra så får du knacka på hyttdörren. Knickle knack! Lägg av! Okej, vi kör någonting så du blir tyst. Ja, jag börjar lika gärna med någon av minispelen så jag får tyst på lilla My. Jag glömde att hon ibland tjatig i det här spelet. Så man får inte ens ett litet pustat lugn och ro, tack. Just det. Men det här är en av spelen jag tycker är lite mer roligare, bättre än Kurragömma-spelet. Eftersom här har du flera roliga spel att gå igenom i alla fall. En Kurragömma i alla fall åtminstone, men saksamma. Saksamma mer eller mindre. Om ni just nu så är det skattjakt. Om ni säkert undrar förfrågningen är vilket Mumintrollspel råkar jag ha som favorit? Jo, det är självaste jakten på Trollkarlsrubin som råkar vara mer än som en form av en speluppföljare. Referenserna till just tv-serien, just med episoderna med det och gör det den temat. Och mest även framförallt böckerna. Jag menar, i det spelet innehåller lite roligt information och det är massa roliga minispel som är kul att uppleva. Det finns underbara soundtracks i spelet där också som man gillar att lyssna på hur som helst. Ja, så att det är ett spel jag inte kunnat komma att spela mot nog på grund av att datorn tycker spelet är på något sätt rätt för gammalt för att spela, så det är lite irriterande. Så att det finns vissa mummispel som jag kan inte riktigt spela. Så jag bara spelar igenom alla de spel jag har som funkar faktiskt att spela. Så att vi har gått igenom nu Kurragömma-leken. Nu går vi igenom havsorkestern lika gärna. Så nu har vi minst någon som är roande. Okej, nu ska vi se skattjakt. Vad har vi här? Va? En bläckfisk med Muminpappans hatt. Okej, okay. Och den här, så han snodde den från Muminpappan. Sen har vi den ankaren. Nej. Rolig på ljudet, bara för att den sitter fast med lådan med whisky. Vad är det här? Det här är gammalt smugglat whisky. What? Nej, så här fast en whisky Mumintroll om jag får fråga i de här Muminberättelserna. Okej, men vad finns annars då?
Aha, det var bara skor i den. Det var rätt skumt varför det stod fisk i, men man hittade skor i den. Okej. Okay. En ankare. Och där var en delfin som snodde en väska. Var inte där mummins mammas väska, om jag får fråga. Okej. Okay. Vi går vidare. Och här har vi någonting. En lykta. Och där är en till en lykta. Och där är en kikare. Och där är några ögon i båten. Okej, vad var det där för fisk? Okej, stocksamma. Och här är en kista med massa knappar. Okej, nu ska vi se. Här har vi en parasol. Så där har vi några cowboy boots. Och där är några glasögon. Och en krabba. Som leker. Ja, där är en någon sorts. Oj! En glob, en glasglob. Den måste vara en referenstagen ifrån tv-serien också, för jag minnas av att de hittade en som var just en ungefär en sån där. Och sen har vi ett munspel. Ett gammalt munspel. Eller är det snusmumirke som råkar tappa bort munspelet och den följer vattnet på något sätt. Jag vet inte när han brukar hända att han tappar bort grejer. Det är en pipa. En snäcka. Åh, med snorkfrökens fotring. Hur har den hamnat i snäckan? Och nu ska vi gå på den sista grejen här. En sjöjungfru. Någon sorts brev av något slag eller? Okej. Okay. Så nu är vi klara med den spelet. Äntligen får vi lugn och ro i ett rum minst nu. Japp, ni såg. Jag fick en medalj. Får man tre medaljer, i alla fall från tre olika spel, så öppnar de en extra spel här. Okej. Okay. Så nu är det bara att gå igenom vad andra spel. Just det finns ett spel här inne. Så... Klassisk, va? Jag kan minnas den här spelet i likhet med just skriet från vildmarken i Jurassic Park-spelet nummer 3, alltså Danger Zone. Det var i princip likadant. Fast det handlar om att du skulle hantera ljudet och läta med en spinosaurus för att hålla den lugn, annars kommer den attackera en. Jag vet, jag tappade fokuset där.
Det bara räcker, tack. Jag vill inte spela allihopa. Som jag tror det finns en målarlåda någonstans. Där, jag tror att den ligger, men jag har inte lust att köra pusselmålarlåda. Och sen, ja, jag tänker leka lite med kläderna med honom här. Nu ska vi leka maskerad. Undrar vad som finns här som vi kan använda här. Mhm. Vi får se, vad kan det finnas här som kan funka? Det här är inte någon enkel match. Det är ingen funktion där. Okej, ska vi gå vidare till nästa. Är det någon som gillar den där hans muttrande ljud eller vad? Jag har lite svårt att komma på vad jag ska ge honom någonstans. Nej, jag ger upp. Den här spelet har jag normalt aldrig klart av. Det är pusselmålande omdelningen där man kan få måla lite man vill. Om den här klarar av den datorn. Ja, ni ser. Det verkar vara bilder från själva boken. Alltså baserat från boken. En sån där liten målarlåda. Nej! Tja, nu är jag tillbaka efter att, som jag sa, nämligen om att det går inte hela måla utan att få datorn att krascha, så... Så, ja, nu går vi lika innan till nästa spel. Oj! Nu har vi kommit in till snusmumrikespel. Och jag avskyr verkligen designer på hur det är mellan en till två spelare att framstå mummitrollen ska vara riktigt tjockisar i rubbet. Så där feta är de inte egentligen överhuvudtaget. Så det är lite irriterande. Okej, okay, så det är pusselspel vi ska köra. Så man kan spela till två spelare, men just nu är jag helt ensam så jag får spela själv. Ska vi se, och det finns till och med svårighetsgrader också, så det blir riktigt kul. Okej, vi börjar med den enklaste. Ska vi se igenom. Ja, det är en sak som man begriper här. Går ut på att hitta i alla fall de som är samma sak. Jag gillar ljudet på blomman som låter som en gravsten, så då kunde lika gärna varit en bild på en gravsten lika gärna. Där, nu är jag klar med nivå 1. Nu går vi till nivå 2. Där man ska hitta saker som tillhör i kategorin. Som till exempel det.
Åh, en telefon. Okej, min tur. Det är en båt. Det är en hammare. Just det, att det var en annan ljud på den där blomman. Det här gick löjligt snabbt. Jag visste inte ens att det var där. Och de där två var också bredvid varandra. Så lustigt. Amen, come on, vad det blev enkelt. Det där gick löjligt snabbt. Nivå 2 klar. Nu ska vi gå till nivå 3, pusselbitar grejerna, okej? Det här är intressant att hitta grejer, pusselbitar där. Det är klart. Det var det klart. Det var det klart. Okej. Det är inte en gaffel. Det är inte kniven. Där gravstensblomman. Så. Japp. Som ni ser har jag startat ju om hela rubbet. Så det gör att det startas även om medaljerna. Så jag har fått en ny som ersätter den gamla. Okej. Visst. Så nu går vi vidare till nästa spel. Vilken det jag tänker på. Min favoritspel. Jag är efter flugfiske. Det här blir kul. Det går ju på att du ska fånga flugfiskar. Utan att hamna på svedfiskar. Eller sin katt snå åt sig fisk eller fåglar. Det var nära. Här var det svärfiskar. Ja, det är därför man har stekpanna för det här, va? Jag ska ta och spanka ner den där svärfisken. Var är han någonstans, den frålingen? Kom hit! Vad är den? Vad är svärfisken? Även om det ser söt nöt och sånt, okej? Nej, han kom undan. Jag vill gärna slå ner honom. Var är han? Var är han någonstans? Kom fram, din fåling. Kom igen, din svedfisk. Var är du någonstans?
Och det räcker för mig. Nej! Hörre! Du förstörde mitt hav! Jag har tur extra liv i det här fallet. Så nu är det bara att fiska efter fler och undvika svärdfisken. Han gjorde säkert så för hämnas. Hörre! Du ska hamna här! Kom tillbaks, din fisk! Så det är en fisk som smet från mig, okej? Okay? Två fiskar till att fånga efter. Nej! Ge mig fisken, ditt kattjuv! Slutsamma, jag vann. Yay, jag fick en medalj igen! Det här är ju trevligt. Okej, okay, så det är klart och gått igen två spel till... Okej, okay, nu ska vi se. Vi kan kolla vad lilla My har i kikan. Vad är spel hon kör på? Ja, just det. Jag känner igen det igen. Det här är just Havsorkesterns svåraste spel. Och den... Som brukar vara den mest underhållaste partyspelet som minns när man håller på i födelsedagskalas och sånt där. Nämligen Hela havet stormar. Bokstavligen talad. Okej. Okay. Med hatt i fnattarna av dig. Det här är jobbigt. Jag fick en ut. Nej! Jag har lyckats vinna i det här spelet minst en gång i alla fall. Fattar ni hur svårt det är? Blir man träffad av dem där så glider du av. Men det är ibland lite roligt att se lilla My förlora ibland, men hon blir förbannad, okej. Okay. Det räcker för min del då, för jag orkar inte ta 100 år på mig och se om jag kan slå spelet igen. Okej, okay, nästa. Du igen! Okej, okay, dags för att kunna gömma med klippdassen ännu en gång. Tur att det här går snabbare omgång. Och då har vi lilla My på halsen också. Så det gäller bara att inte trycka på henne. Kom igen! Jag ska ju inte sucka. Det här är i alla fall en kortare jämfört mot en hel spel. Men var kom krabban ifrån? Vad gör krabban här? Krabban Sebastian? Jag fick han nästan. Fick dig! Han är bara för söt.
Jag har vunnit alla medaljerna. Yay. Och det betyder den öppnar ut en extra spel som vi kan gå igenom lika gärna. Nej. Jag vill helst gå igenom de andra spelen först som vi har. Nu ser vi. Ja, vi har inte gått igenom det. Ja, just det. Snorkfröken. Och hennes cirkus. Jösses, jag kan se lite bekant nostalgi från tv-serien. Jag ser redan tre djur från en och samma avsnitt. Det är alltså, ja, Mumifamiljen bor i djungeln och de rädda djuren-episoderna, liksom. Där har vi ju tigen, ormen och nordkörningen. Alltså, jag älskar de episoderna för jag tyckte de var så härliga. Okej, okay, så nu ska vi bara leta efter ljudläten. Det där var en hund. Vad gjorde du med den, lilla My? Så lilla My kommer in och trollar bort djuren. Okej. Okay. Jag visste inte att hon kunde magi eller så. Jag trodde hon aldrig lärde sig det av häxan eller trollkaren. Okej. Okay. Åh, det är tigen. Och där är ormen. Det där är noshörningen. Det är gamen. Det är hästen. Bara ett udda designad häst, men i Mumintrollens värld så är inte alla helt normala. Och det där är en kossa. Och sist har vi katten. Ja, då var det ännu fler djur att ta hand om. Okej. Okay. Då ser vi vilka som ska försvinna den här gången då. Åh, en säl. Jaha, då försvann hon också. Så intressant det blev den här gången. Nej, söt. En fladdermus. Där försvann My igen. Det där var ett lejon. Och där försvann lilla My igen tillsammans med lejonet. Och det var en struts. Okej. Okay. Så hon kom ut i tomma intet. Grattis. Nästa är hunden igen. Och nu försvinner hon. Det där var elefanten. Och nu sist är grisen. Den sista upplagan av djuren, okej. Okay. Tyckte alltid att den där kronhjorten såg söt ut. Och den där panten. Vänta lite, en svart panter. Vänta lite, det där är inte trollkarlens panter. Eller är det Bagheera? Så jag undrar vad hela fröden gör den här. Okej. Okay. Vad är det där för ett läte? Nej.
från den där mystiska ekorren, eller jag undrar, undrar om det var en ekorre. Jag vill ju inte blanda ihop något. Men det roliga med den här ekorren är att det finns ett bugg i spelet på det sättet. Det är att om man fick bort isbjörnen först och sen kommer ekorren, och då sitter huvudet kvar på samma position där den stod på isbjörnen från början, men kroppen ligger nere på marken. Så det vill säga att den har som sagt halssugit sig själv en huvud som kan flyga uppåt, någon sorts bugg eller något. Ser lite rolig ut. Okej. Vi går vidare. Det där var en kråka. Eller rätta i det här fallet så är det en korp, eftersom den där var en helt svart. Eftersom kråkor är ju svartgråa och korpor är helt svarta, så... Och jag gillar ju... Korpar gillar ju jag, för de är smarta och de är riktigt coola. Fåglar och sånt där då. Skator är söta, kråkor är inte så fullt förtjust i alla gånger, men... Det är en annan femma. Hur som helst, vi går bara vidare. Vad var det där? Jaha, det var just den där hjorten. Okej. Och det där måste vara den där oxen. Det där var panten. Det där var apan. Det där var isbjörnen. Och jag slarvar bort mig var fårets läte någonstans. Ja, där är fåret. Ja, nu är det klart. Jag har gått igenom alla de här spelen, så nu är det bara att gå in i bonusspelomgången. Ja, ni ser. Det här spelet går ut på att man ska föra båten i säkerhet in i hamnen, styr myset, utan att gå utanför linjen alla gånger. Vill ju inte kapsa skärpet. Man börjar om från början. Allt händer när man startar måste man trycka på kompassen. Låt inte de här figurerna stå och distrahera dig, okej? Okay? Lyssna på mig. Ja, det var kända om. Åh. Det var hajarna. Snacka om att haja läget. Ja, jag vet att det där lät dåligt, okej? Okay? Ah, det är morran! Jag tycker kul. Jag tycker om verkligen den där låten liksom de spelade bara. Här går vi trevligt tillbaks hemåt efter att vi har lyckats överleva det här. Yay, och jag undrar vad hela friden gör morra ute i vattnet om jag får fråga. Jag har aldrig sett henne ute i vattnet. Nu har vi de där hattifnapparna. Så bläckfisk. Och sen har vi den där stora dront Edvard tror han inte. Och sen har vi en piratskepp. Oj! Jag tappade skärpan där, fokusen på det här. Okej, försök igen. Nej! Vad är det här för misslyckande jag gör? Fokus! Den, och nu är vi på tredje nivån.
Den sista hindret kommer vara bläckfisken och vi har dronte Edvard som är först. Okej. Som spottar vatten som gjorde en attraktion eller något. Åh, det var bläckfisk igång. Hajarna igång, ja. Ah, nej! Nej! Vad jag är snabb. Spelet, så vi ses nästa gång till nästa Moomintron-spel, så hej!